Nu ska vi prata om turbons anslutningar. Allt från när luften kommer in i kompressorinloppet till att luften kommer ut från kompressorn. Till att luften kommer in i turbinhuset. Till att avgaserna kommer ut och lämnar turbinhuset. Vi kommer prata om oljetillförsel. Vi kommer prata om oljeretur och vattenanslutningen. Vi kommer också nämna de 3 olika delarna, hur de kan vridas eller klockas mot varandra. Först och främst då så har vi turbons kompressorinlopp. Kompressorinloppet ser ut som det gör på alla turboaggregat kan man säga. Det är inloppet där du ansluter luftfiltret. Monterar luftfiltret direkt på eller använder ett rör emellan. Det är vilket som. Diametern på kompressorinloppet är yttermåttet på kompressorns inlopp och innermåttet på luftfiltret. Och sen har man en slangklämma, sätter ihop grejerna, skruvar upp slangklämman. Och där har vi det. Nu ska vi prata om turbons kompressorutlopp. Det är där luften har passerat kompressorhuset genom kompressorn och pressas ut mot motorn genom spjällhuset då. Genom intercooler, genom intercoolerrör, genom inloppsrör till spjällhuset in i motorn. Och det här utloppet eller anslutningen här ser lite olika ut beroende på turbomodell och så vidare. Turbostorlek då framförallt kanske. Och det är samma sak här som på inloppet att det är olika storlekar. Det kan vara 2 tum, 2,5 tum, 3 tum. Det kan också vara som på en större turbo här att du har ett V-band. Där du måste använda en V-bandsfläns, en större än denna då. Men det som händer med kompressorutloppet i alla fall att du ska ansluta en slang eller en V-bandsklämma för att leda det här till motorn. Nästa steg på turbons kompressorkåpa så ska vi prata om vakuumanslutningen. Vakuumanslutningen kan finnas färdig, som i det här fallet. Det är alltså ett färdigt hål, en färdig plugg som du enkelt då kan byta så du får en annan anslutning. Men du måste inte använda den färdiga och ibland finns det ingen färdig anslutning utan du kan gänga ett hål någonstans här på kompressorkåpan. Eller så kan du använda en skarv som har en anslutning på sig eller så kan du ansluta dig på ett tryckrör eller ett rör längre bort. Men det som brukar rekommenderas är att man ansluter sig väldigt nära kompressorn då. En viktig grej att nämna också det är ju att när man ska ansluta sig så här så måste man ha en konisk gänga. Om man inte har en fräst yta så här. Har man en fräst yta då kan man använda en rak gänga, typ en M10 eller en M12 eller någonting och så använder du en bricka. Så drar du åt det och så tätar brickan mot den här frästa ytan. Men om du har en yta som är rund, då har du ingen packning som kan täta ordentligt. Utan då måste du ha en konisk gänga, en NPT-gänga. Det innebär att ju mer du skruvar ner gängan, ju mer expanderar den i hålet och tätar. Så även om det här hålet då är färdigt så är det också en NPT-gänga. Just för att det är vanligt att man använder det då. Man får inga problem med att det börjar läcka på grund av att packningen inte tätar ordentligt. Nästa anslutning, återigen på kompressorkåpan, är varvtalssensor. Det är om den sitter färdigt på din turbo då, eller på kompressorkåpan. Då är det ett färdigt hål som detta. Ett hål som du trycker ner varvtalssensorn i. Och ett hål som är gängat som du kan skruva fast den som. That's it. Sen kommer du koppla den till ditt styrsystem och så kan du mäta kompressorns varvtal eller turbons varvtal som man säger. Då byter vi från kompressorkåpan till turbinhus. Så kompressorkåpan sitter över kompressorhjulet och turbinhuset sitter över turbinhjulet. Om vi börjar med att prata om turbinhusets inlopp så är det som ansluts mot grenröret. Så på grenröret monterar man turbinhuset och utloppet på grenröret blir inloppet på turbinhuset. Inloppet på turbinhuset kan se ut på olika sätt. Det kan finnas V-bandsanslutning i olika storlekar.
Det kan finnas fyrbultade anslutningar i olika storlekar. Fyrbultade anslutningar och V-bandsanslutning kan finnas i enkelt inlopp eller dubbelt inlopp. Så man brukar säga twin entry eller single entry då. De här olika inloppen som finns har olika typer av tillbehör eller flänsar som ansluts till. För att ta några exempel då så börjar vi med den här T3 Twin Entry anslutningen. Då börjar man med att ta en T3 Twin Entry packning. Man monterar den så. Och sen på grenröret så är det redan svetsat en T3 Twin Entry fläns. Och de ansluter man ihop. Det går också att använda, om man vill, en T3 singel packning och en T3 singel fläns. Då kan man bara fila till den här så att avgaserna flödar ordentligt från grenröret. Kollar man på inloppet när man har V-band så ansluter man en fläns som är svetsad på grenröret. Så här. Eller så har man, om vi ska visa då, så låtsas att det här är grenrör så ansluts den så. Sen har man bara en helt vanlig V-bandsklämma när man ska sätta ihop de här två. Så det är otroligt smidigt. Fördelen att använda en V-band då istället för en fyrbultad fläns, det är att fyrbultade flänsen, den är fixerad. En V-bands anslutning kommer du kunna vrida. Man kommer inte vilja vrida sin turbo nämnvärt, men det kan vara lite fin justering som behöver göras. Ska man prata om turbinhusets utlopp så är det som på de andra anslutningarna olika storlekar. Mindre turbo, mindre anslutning, större turbo, större anslutning. Och här är som inloppet. Det finns V-band och det finns bultade anslutningar. Så att i det här fallet har vi V-band och det är samma sak på den stora turbon här. Då är det V-band. På samma sätt som man ansluter inloppet ansluts avgasutloppet. Jag kan visa hur smidigt det är att montera en sån här. Då tar man V-bandsklämman, fäster den över, vrider den så att skruven hamnar, eller bulten hamnar i den positionen som du vill. Och sen skruvar du åt den som vilken V-band som helst. Och nu har du monterat avgasutloppet. Nu har vi pratat om kompressorsidan. Vi har pratat om turbinsidan. Nu ska vi gå in lite på centerdelen och se lite vilka anslutningar det finns där. Och centerdelen då, den ska du ansluta så att du har oljan uppåt. Eller så snurrar du den lite för att det ska bli fritt från grenrör och andra komponenter. Men uppåt pekar olja in. I det här fallet, på den lilla turbon, så är olja in gängad. Då gängar man ner en anslutning för att koppla sig vidare med kopplingar till oljetillförseln. På en större turbo, som denna, då är inte anslutningen gängad, utan då är det en fläns som ska monteras. Då har du 3 hål. Centerhålet är där oljan flödar och de 2 andra hålen är gängade. Jag ska visa hur en sån anslutning ser ut. Det här är en typisk olja in adapter. Då har du anslutningen i mitten med oljetillförseln och sen har du hålen på sidorna där du kan skruva fast adaptern. Och då ser det ut liknande så här. Och det här är, nu när jag skulle montera den, då ser man direkt att den tar i V-bandsklämman. Och då kan man få vrida lite på komponenterna för att det ska passa. För det här är någon slags universallösning ändå för att den ska passa massa olika modeller. Nu ska vi prata om olja ut. Och någonting som är värt att nämna, det är att olja in är på motsatt sida av olja ut. För att oljan som kommer in här ska kunna flöda ut ur turbon
av gravitationen. Det är alltså inget tryck som trycker tillbaka den. Tryck trycker in oljan, men sen faller den tillbaka av gravitationen. Så olja ut har 3 hål, 2 gängade yttre hål och 1 centerhål för oljan. Och då använder man denna typen av fläns, men med större anslutning. Och på en större turbo så är oljereturen större. Och det finns, precis som på de andra anslutningarna på en turbo, olika alternativ att välja. Så i det här fallet då så kan man ha en sån här typ av anslutning som går fritt, som är lite längre och går fritt ifrån kompressorkåpa och turbinhus. Då kan man använda den så här eller vrida den och leda den åt andra hållet. Oljereturen har många olika typer av adaptrar som man kan använda för att leda tillbaks oljan till motorn. Och det är 3 hål som sagt. 2 hål som du skruvar fast adaptern med och 1 centerhål som leder tillbaks oljan. Och mellan turbon och adaptern så ska du ha en packning. Alltid en packning däremellan. Det finns vissa undantag, men till 99% använder du denna typen av packning. Det viktiga här nu är att packningen inte agerar som en restriktor. Det vill säga att packningen ska inte sticka ner i hålet på oljereturen. Och en till väldigt viktig del är att oljereturens innerdiameter är den minsta diametern som du ska ha i din oljeretur. Med andra ord, du får inte ha en adapter som har mindre hål än oljereturens hål på turbon. Nu ska vi prata om vatten. Och på samma sätt som olja in och olja ut är på motsatt sida av varandra, så är vattenanslutningarna också på motsatt sida av varandra. Det som kan vara värt att nämnas är att det finns ingen ingång och utgång på vattenanslutningarna, utan man kan mata vattnet åt vilket håll som helst. Så man ansluter sig bara på det sättet som är enklast för installationen. Alla turboaggregat är inte vattenkylda. För vattnet fungerar som kylning. Och har du bara 2 anslutningar på centerdelen, det vill säga 1 olja in och 1 olja ut, då är det enda som behöver anslutas. Men i det här fallet, då finns det vattenanslutningar. Vattenanslutningarna då kan ha olika typer av gänger, och då använder man adaptrar för att ansluta sig till sitt befintliga system. Det är väldigt vanligt att man använder AN-anslutningar. Så i det här fallet då så är det från gängen i turbon, i centerdelen, till en AN6. Och då använder man vanliga AN-kopplingar för att leda vatten dit man vill. Någonting som jag vill passa på att nämna, det är att 150 grader är någonting som är vanligt. För då kommer den här att ledas på ett väldigt bra sätt utan att sticka ut för långt. För hade vi monterat en rak anslutning, då hade slangen pekat rakt ut, eller en 45 eller annan typ av koppling. Då sticker den iväg bort från turbon, och det kan ju vara det du vill. För om den ska gå rakt åt det hållet, då är det perfekt. Men en 150 grader kan du få att gå åt andra hållet då, om man vill göra en 180 graders sväng. Men en 180 grader är inte lika bra, för då kommer den peka in i turbon igen. Så då har vi gått igenom alla anslutningar på en turbo. Allt från kompressorsidans inlopp där du sätter luftfiltret till kompressorsidans utlopp där luften går in i motorn. Till vakuumanslutningar, varvtalssensor. Vi har kollat på avgas in i turbinhuset. Vi har kollat på avgas ut ur turbinhuset. Vi har pratat om oljetillförsel, oljeretur, vattenanslutningar. Och förutom det, även hur kan man snurra de olika delarna. För det är 3 delar som går att snurra fritt från varandra. Så tveka inte att höra av dig om du har några frågor om anslutningar, eller om du behöver titta lite vad som finns, vilka alternativ som kan passa ditt bygge. Så kika in på sidan och kolla vad du hittar. Det är bara att filtrera runt, så kommer du nog hitta det du behöver, för vi har hundratals olika adaptrar till de olika turboaggregaten.